God morgon allihopa. Varmt välkomna till Öresundshuset. Det är tisdag och vi ska inleda den här tisdagen med ett seminarium som Helsingborgs stad är värd för. Som heter Free Wi-Fi, en murbräcka för demokrati och jämlikhet. Som tur är så är vi i Öresundshuset och det finns Wi-Fi här inne som heter Öresund så att alla ni kan koppla upp er. Och det är fritt, precis, säger vdn för Öresundskommittén som kommer att prata här uppe på scen. För att Öresundsregionen arbetar ju för att hela regionen ska ha fritt wifi. Och vi kommer få höra kring hur regionen för det arbetet. Vad finns det för möjligheter? Vad finns det för utmaningar i det? Inom regionen så finns det en stad som också är ledande i de här frågorna och det är Helsingborg, tycker jag i alla fall. Vi får se vad ni tycker om Helsingborg är den staden som är ledande. Och därav att vi har internetchefen för Helsingborgs stad som kommer få presentera hur staden jobbar nu och hur också man kommer se till att ligga i framkant i de här frågorna. Ni är alla här som har ett engagemang i frågan och jag kommer göra mitt bästa så att ni kan få ställa frågor och prata, och ni kommer ju vara uppkopplade också hela tiden. Jag tänkte faktiskt, jag hade förra veckan när jag förberedde mig för fullt inför Almedalen så gick mitt modem hemma sönder. Det var verkligen sämsta tajmingen för det. Och jag förstår när Öresundskommittén säger att wifi nu är en självklarhet och borde vara en självklarhet på samma sätt som el och vatten. Så kan jag säga att jag verkligen upplevde det när jag inte hade någon internet hemma. Kändes det som att mitt hem inte fungerade överhuvudtaget. Och det var svårt att få ihop min vardag och mitt liv utan internet. Och jag bor i Stockholm och önskade att jag bodde i Helsingborg kanske en vecka. Där det var, hade varit enklare att gå ut och koppla upp mig. För att det var så här, hitta rätt café och vart kan jag koppla upp mig. Och det tog ju några dagar innan det nya modemet kom. Men jag tror att många kanske önskar att de bodde i Helsingborg. Och därför vill jag önska varmt välkommen Joakim. Du får berätta hur Helsingborgs stad jobbar idag med free wifi. En varm applåd. Tack så jättemycket. Tack. Det är gulligt, det låter när du säger att du har ett modem som går sönder. Ja. Men jag förstår precis vad du menar. Och jag förstår också precis vad du menar när du säger att vi är handikappade utan internet. För så är det faktiskt idag. Tack så jättemycket för introduktionen. Och tack så jättemycket alla som har kommit hit. Jag älskar er. Och er som följer på nätet också. Jag vill bara säga att om ni twittrar på Free Wifi HBG så kommer jag se till att vi fångar upp det. Och att vi kan lyfta in era frågor och era kommentarer i samtalet också. Jag är jätteglad att ni följer med oss där ute. Jag är alltså internetchef i Helsingborg. Jag tror jag är den enda kommunala internetchefen. Och jag har världens roligaste jobb. Jag vill bara ni ska veta det. Om ni funderar på karriärväg så sikta på internetchef, för det är fantastiskt roligt. Då får man bland annat jobba med sådana här saker som är viktiga på riktigt. Hur vi kan göra free wifi till en murbräcka för demokrati och jämlikhet. För det är det handlar om. Det handlar aldrig om teknik för teknikens egen skull, utan det vi kan göra med den. Och innan jag berättar exakt hur vi har gjort i Helsingborg och varför vi har gjort det, så vill jag lägga en bottenplatta som faktiskt börjar med någonting så oerhört centralt och fundamentalt som att internet är viktigt. Lyssna på detta. The internet is not the most important fight we are going to have. There are much more important fights to be had about gender equality, economic equality, about climate, about corruption. But every one of those fights will be won and lost on the internet, which makes the internet the foundational fight. Det här är alltså Cory Doctorow. Han är författare, föreläsare, stor tänkare överhuvudtaget. Och det han slår fast här är väldigt viktigt för oss att ha i åtanke. Så att inte det här blir ett halleluja-möte om teknik. Det finns viktigare frågor här i världen än internet. Vi pratar om sociala orättvisor, ekonomiska klyftor, åldrande befolkning, hållbarhet, jämlikhet i stora perspektiv. Men som Cory är inne på här så tror han att var och en av de här fighterna kommer att vinnas eller förloras på eller med hjälp av internet. Och det är faktiskt samma sak som vi tror. Och vi ser det här hända i praktiken i Helsingborg. Ni ska få exempel på det snart också. Och det här har då lett till en slags idé om att internet är någonting som vi i Helsingborg vill ta på allvar. Och inte bara någonting vi säger i form av att vi är så digital agenda och flotta stora strategier. Utan att vi verkligen menar någonting med det. Och så här har vi valt att försöka definiera det, att vi som stad ska se till att bli bäst i världen på internet.
Och det låter ju märkligt kanske, men det finns sätt vi kan mäta det på. Vi kan titta på om till exempel Amazon eller någon kinesisk e-handlare väljer att slå sig ner i Helsingborg för att vi har förstått att internet är viktigt. Eller att studenterna som slutar på våra tekniska utbildningar söker sig till Helsingborg istället för till Shanghai eller San Francisco för att Helsingborg har faktiskt fattat internet. Eller min våta dröm att Edward Snowden ska finna sin fristad i Helsingborg, för där tar vi internet på allvar. Det hade varit vackert. Men vi ska också bli den bästa stad vi kan bli med hjälp av internet. Och då är det ju så här att internet är en lite udda företeelse. Sättet internet har vuxit fram på, helt organiskt. Sättet som tjänster utvecklas på internet. Hela attityden runt internet avviker på många sätt ifrån hur det traditionellt har fungerat i samhället, i organisationer och i företag. Och det behöver vi lära av. Vi ska bli den bästa stad vi kan bli med hjälp av internet. Och det kan exemplifieras på att vi inte längre ska fungera och vara bilden av Nationalencyklopedin. Med en liten sluten redaktion som sitter i hemliga redaktionsmöte och bestämmer vilka sidor som ska tryckas i Nationalencyklopedin. Och sen lägger man ut uppdrag och beställer från experter. Och hela den här processen är någonstans riggad på ett väldigt gammalt sätt. Och det har ju gått som det har gått för Nationalencyklopedin. Idag är det någonting helt annat som har tagit över istället. Och vår bild är att om vi kan vara mer som Wikipedia och mindre som Nationalencyklopedin, så blir vi en bättre stad. Då blir vi en stad som fungerar som en plattform, som en möjliggörare. Där transparensen är total och där alla kan vara med och medverka. Vi till och med håller på att fundera på sådana här kluriga saker nu, som att vår HR-chef i Helsingborg kanske inte bara ska vara ansvarig för human resources i form av de 10 000 anställda eller 9 000 anställda, utan kanske i form av de 135 000 som bor i stan. Tänk om det är hans ansvarsområde, för att alla i staden är en mänsklig resurs i stadens bygge. Och då behöver vi lära av dem här. Och det tredje elementet är att vi faktiskt har bestämt oss för att göra saker. Vi är tillbaka till det här med stora strategier versus att göra saker. Lite Mintzberg, så att vi bygger underifrån istället. Och mycket av inspirationen till det kommer från den här mannen som heter Kevin Kelly. Jag intervjuade honom för 3 år sedan och bad honom om det bästa råd han kunde ge. Och då sa han, gör ett nytt misstag i veckan. För då gör du saker. Då tvingar du dig själv att göra saker. Det säkraste sättet att inte göra misstag, det är ju inte att göra någonting alls. Alltså genom att du sätter dig som ett mindset, så börjar du också göra saker. Och då är det ju naturligtvis så att i en stad, han säger också så här att gör inte samma misstag hela tiden. Gör nya misstag, gör inte samma misstag hela tiden, för då är du bara dum i huvudet. Och du ska ju helst inte göra misstag som andra redan har gjort, för då är du bara dåligt informerad. Men försök att hitta sätt att göra ett nytt misstag varje vecka. Och från en stad då, så måste man ju hantera de här misstagen på något vis. Och den riskanalysen som vi jobbar med och som är bärande i vårt wifi-arbete också, det handlar om att först sänka insatsen. Vi pratar inte om 3-årsprojekt, utan vi tittar vad kan vi göra på 3 veckor. Vi pratar inte om 30 miljoner och stora upphandlingar, utan vi tittar vad kan vi göra i innevarande budget. Det står ett uttryck där som heter MVP, och det använder man mycket i tech-startup-världen. Det står för Minimal Viable Product. Vad är det minsta du kan göra för att testa om det här är en bra idé? Vad är det minsta du kan göra för att prova om det här är någonting som du ska göra mer av? Utbyggnaden av vårt wifi är ett typexempel på det här. Vi gjorde inga gigantiska stora förstudier. Vi har inte gjort någon gigantisk stor upphandling, utan vi har börjat bygga bit för bit och försökt göra det pragmatiskt och smart. När du har gjort det här, så är det fortfarande 2 frågor kvar som du behöver ställa dig. Så det kostar i princip ingenting och det tar nästan ingen tid och det drar inga resurser. 2 frågor återstår. Om det här går åt pipan, kommer någon att dö? Och det behöver man faktiskt fråga sig. Inte alltid bara rent bokstavligt, utan kanske bildligt också. Men faktum är att i en stad kan det här vara en bokstavlig fråga. Vi har ta hand om äldre, vi har hand om sjuka, vi har hand om de med särskilda behov. Då måste vi kanske göra en sån halvhalt och säga, om det här går åt pipan, hur illa kan det bli? Den andra frågan är, kommer någon att få sparken? Om det här går åt pipan, kommer någon att få sparken? Och den första frågan betyder att vi inte ska göra det här. Då backar vi tillbaka och gör någonting annat istället. Men om vi tangerar och svarar ja på den andra frågan, så betyder det att då måste vi gå tillbaka in i organisationen igen och titta. Varför är vi rädda för att göra detta? Varför skulle någon få sparken om det inte kostar någonting och det inte drar några resurser och det inte kostar någon tid? Nej, men då behöver vi nog skruva lite grann till på hur strykrädda vi är, eller hur försiktiga vi är, eller hur mycket mod vi har tappat i den här processen. Ska man sammanfatta det här, så har vi en idé om att stor förändring sker när vi gör många små saker. Inte genom att vi ritar breda pilar på kartan, utan att vi underifrån gör en massa saker. Och jag ska ge 3 exempel på det, hur vi försöker jobba med detta. Och det första exemplet kommer ifrån skolans värld. Och titta först på utfallet.
Det här handlar om slutbetyg i matte. Där man alltså har gått ifrån 58% som klarade målen till 93% på ett år. Hur gick det till? Kolla. Men det har blivit mycket enklare nu. För när vi ska börja på ett nytt kapitel kan man kolla på dem först. Så vet man innan man kommer till lektionen alltså vad det handlar om och vad man ska göra. Om jag inte förstår på svenska så är det lättare för mig att förstå på arabiska. För att vi ska kunna använda tiden i lektionen på bra sätt tänkte vi att flippa klassrummet. Och det innebär att jag ska spela in genomgångar och lämna in dem på Facebook så eleven kan sitta och titta på en genomgång flera gånger. Så att tiden på lektionen kan användas genom att få djupning i ämnet eller hjälpa dem eller har vi en större genomgång. Jag har gjort cirka 24 eller 25 olika lektioner i matematik. Och det har vi spelat in samma lektion i både på svenska och på arabiska för att vi har en del av eleven som är arabisktalande. Jag tror att alla ämneslärare kan utnyttja den här metoden för att lära sina elever. På vilket sätt spelar ingen roll. Men om vi ser att eleverna sitter mycket vid dator och använder social media så ska vi utnyttja den här för att lära dem och hjälpa dem att uppnå målet i ämnet. Jag tycker det är jättebra för det är inte alls många lärare som använder den här metoden. Det har blivit mycket enklare att förstå matematik. Alltså det är inte så svårt längre, så det är roligt när man alltså löser det och man känner verkligen att jag löste det, jag lyckades. Jag upplever att ambitionsnivån är mycket högre. Alla vill nå kraven, alla vill göra så bra ifrån sig som möjligt. Matematik är lite svårt för ungdomar för att det är abstrakt, men jag har hittat en väg så att eleven kan förstå olika begrepp i matematik. Är han inte ljuvlig, Hamid Yassin? Ja. Och titta på resultatet. Från 58% godkända till 93 på ett år. Och det var inte så att det fanns en stor strategi inom skol- och fritidsförvaltningen att vi ska jobba med flippat klassrum. Utan det var en lärare och hans kollega som tänkte att det måste finnas ett bättre sätt att göra det här. Det måste finnas ett sätt att vända utmaningarna till möjligheter. Att använda internet som en kraft i det här istället. Och flippat klassrum är ju ingen raketforskning, det finns ju många som jobbar med det. Men faktum är att när Hamid och Fredrik tog igång det här så visste de knappt att begreppet fanns, utan de bara tittade på förutsättningarna och vände det. Och min fråga blev alltid så här, varför gör inte alla lärare detta? Om det funkar så här bra. Så i skolan jobbar vi med små steg genom att släppa fram sådana som Hamid Yassin och låta dem göra. Samma sak är det egentligen med de här. Vi pratar ju om den digitala klyftan och vi pratar om att 1 miljon står utanför. När man frågar dem över 65 år varför de inte använder internet så svarar 77% att jag inte är intresserad. Det är klart att de är intresserade. Det är klart att de är intresserade av att skypa med barnbarnen eller att spela spel med sina gamla kollegor eller fortsätta sitt flygfiskeintresse långt efter att benen bär. Men man gör det på nätet istället. Och det här försöker vi komma åt genom att smyga på dem teknik. För de här 77%, de kommer inte när det står internetcafé på dörren. De kommer inte när vi säger att vi ska lära dig allt om internet. Utan de kommer kanske till en matlagningskurs. Och istället för en traditionell receptbok så står det en soffplatta med recepten. Och på det viset så smyger vi in det här. Det var det andra exemplet. Vi jobbar oerhört aktivt med vård- och omsorgsförvaltningen med de gamla i staden. För vi är övertygade om att de är en av våra viktigaste resurser i framtiden. Inte en utmaning, en resurs. Det tredje är det här som ni kan passa på att titta på här i Almedalen. Där vi har tagit ett miljonprogramsområde och gör ett oerhört gediget arbete runt dialog och medborgardialog i det området. Och alltihopa är naturligtvis baserat på internet. Ni kan titta på den här kopian som vi har satt upp som heter almedalsbladet.se som är en kopia egentligen på det här. Ni kan gå upp och besöka husvagnen här uppe vid Österport och få en sån här tygkasse och prata med Charlotte som sitter där bland annat om hur man jobbar med det här. Men här igen, vi tar internet och stoppar in i ett område där någonting verkligen behöver förändras och arbetas med. Vi tar internet på allvar i Helsingborg. Och då kommer vi in på Free Wi-Fi HBG, vårt fria wifi-nät i staden och varför det är viktigt. För man säger ju att ja, men internet finns ju överallt, men det fick vi precis höra Solidad att det gör det ju inte. Ibland går det sönder, ibland är det otillgängligt. Och vår idé om varför Free Wi-Fi HBG är viktigt, det är framförallt för att det är en demokratifråga. Det är idag en demokratifråga att kunna vara med och medverka på nätet.
Och om vi tittar på de här två bilderna i parallell. Det här är när Dagens Nyheter gjorde en stor undersökning på området 2013 och tittade på hur det ser ut med mobildata till exempel. Vad kostar det med mobildata idag? Och hur länge kan vi göra olika saker med de traditionella surfkvoterna? Så ser vi att om du lyssnar på en timme Spotify per dag så är din normala surfpott slut. Och det betyder att då kan du inte följa kommunfullmäktige live på nätet. Om du har tittat på film, på Netflix till exempel, så kostar det 68 gigabyte i månaden att titta på en timme film om dagen. Du kan knappt köpa ett så stort dataabonnemang oavsett hur mycket pengar du har. Och då kan du inte vara med och titta på kommunfullmäktige på nätet. Du kan inte delta i diskussionen i sociala medier. Du kan inte använda våra 150 e-tjänster. För din datatrafik har tagit slut. Och det tycker vi inte är okej. Vi tycker att alla ska kunna gå ner och sätta sig på torget i en enskild miljö där integriteten är hög. Hitta sin lilla plats där man kan delta i det demokratiska samtalet. Vi tycker det är jätteviktigt. Man ska till och med kunna sända live-video själv. Och det ska jag återkomma till. Vi har försökt rigga för det. Vi tycker också att det här är viktigt för näringslivet. Det är inte bara viktigt för den enskilde medborgaren utan också för näringslivet. Här sitter Anna och Mats. Anna är ung entreprenör och driver företag och älskar att kunna sätta sig var som helst i Helsingborg och jobba. Mats är digitalt ansvarig för Woody Bygghandel, så här traditionellt företag, som också använder förmånen av att kunna sitta ute på stan och jobba. Det här utvecklar affärerna. Torghandlarna kan köra iSettle och ta kortbetalningar utan att behöva drabbas av problem med 3G och 4G-näten. Och vi försöker bygga det här framåt också. Så att i stadsparken nu har vi inte bara flyttat ut en massa trädgårdsmöbler utan nu finns det skrivbord i stadsparken också. För där finns ju wifi så nu kan du sätta dig där ute och jobba i solen istället. Och det här är naturligtvis någonting som inte alla kan göra. Det är inte alla yrken förbehållet att kunna gå ut och sätta sig i parken och jobba istället. Men för de som kan det så ska vi naturligtvis, tycker vi, tillhandahålla det här. Och sen är det ju besökarna som älskar det. Det första exemplet som jag tänkte nämna det är när vi hade 4600 gymnaster i Helsingborg. Från hela Europa som var i Helsingborg och bodde i våra gymnastikhallar på skolorna och gymnastiserade på våra torg och uppträdde och hade sig. De kom från hela Europa. Om de inte hade haft tillgång till vårt fria wifi-nät så hade de inte kunnat använda internet under den tiden de var i Helsingborg, för roaming är svindyrt. Så att här har vi verkligen gett de här ungdomarna någonting, och det de ger tillbaka är en massa kärlek. Inte minst i utvärderingen där de var jättetydliga med att en av de absolut bästa sakerna med Helsingborg det var att internet fanns överallt. Så på 4600 unga människor så har vi ställt om skallen. Men också på en indier som kommer och hälsar på i Helsingborg och tycker åh, precis så här ska man göra det. Eller en engelsman som upptäcker att vi har free wifi i Helsingborg och definierar att vi är ledande. Eller bara din random svensk som råkar passera och tycker åh vad jag älskar Helsingborg för att man har free wifi här. Det här är inte bara en demokratisk fråga. Det är inte bara en fråga om utveckling för näringslivet. Utan det är också en fråga om hur vi utvecklar platsen Helsingborg. Och vilket intryck den kommer att få. Jag kan villigt erkänna att det händer någonting i skallen på en när man har bott i Helsingborg ett tag. För då börjar man leta efter fria wifi-nät överallt och fundera på hur mycket har man internet på allvar på den här platsen. Så det är därför vi tycker det är viktigt. Och så här har vi valt att bygga det. Men innan jag berättar hur vi har valt att bygga det så ska jag ge en viktig förutsättning. Och det är det som hinner hända på 2 år. Det finns en undersökning som heter Ungar och medier som Statens medieråd gör vartannat år. Och en av frågorna man ställer till ungdomarna är vad använder du mobiltelefonen till? Och ett av svarsalternativen är internet. På den här axeln har vi ålder på våra ungdomar och där har vi penetrationen från ingen till alla. Och när man 2010 ställde frågan vad använder du mobiltelefonen till så var det 7% av 16-åringarna som svarade att de använder den till internet. Hur många tror ni att det var 2012? 50. Vad tror du? Du behöver inte fundera så länge. Vad tror du? Ja. Alltså det är bizarrt. 94%. Från 7% till 94% på 2 år. Från nästan ingen till nästan alla på 2 år. Så fort går det.
Och det betyder att när vi nu gör en satsning på att bygga ut free wifi, när vi bestämmer oss för att wifi i stadsrummet är viktigt, så måste vi göra det på ett sätt som inte betyder att vi projekterar det här på 20 år. Som inte betyder att vi sätter oss med gigantiska kostnader. För saker och ting kan förändras på ett ögonblick. Så snabbt går tekniken idag. Så vad vi har gjort när vi har byggt ut vårt wifi-nät i staden, det är att vi verkligen har försökt göra det som en MVP, en Minimal Viable Product, där vi låter det här växa och utvecklas i takt med behoven. Och i takt med att vi ser att det fortfarande är så här att vi behöver göra detta. Och det enklaste sättet då, det är att se till att på alla ställen där det redan finns kommunal verksamhet, alla förskolor, alla vårdhem, alla LSS-boende, alla kommunala förvaltningar, där det redan finns internet, där öppnar vi upp så att andra kan vara med också. Och så låter vi det läcka ut. Så att istället för att stadsbiblioteket bara har öppet wifi inne på sitt stadsbibliotek, så låter vi det läcka ut över hela stadsparken. Och så har vi för nästan inga pengar alls lyckats lyfta det här. Är ni med på hur vi försöker tänka? Och då blir det så här, då blir det nästan 200 platser i stan. Men sen har vi också på en del ställe tagit i lite grann och byggt speciellt. Till exempel nere på ett område som heter Gröningen, som är en stor yta bara. Där finns ingen kommunal verksamhet. Den är stor som 12 fotbollsplaner. Och där har vi då satt ut de här holkarna för att vi tycker att där behövs det internet. Vi har gjort samma sak på 10 platser till i staden där det inte fanns någon kommunal verksamhet, men där det var många människor som rörde sig och där vi såg att det kunde finnas ett behov av det här. Så man kan säga att huvuddelen av vårt fria wifi i Helsingborg, det är byggt på redan existerande infrastruktur. 1654 accesspunkter. Det var bara mjukvara. Det var bara att trycka på en knapp så hade vi wifi för alla där. En del har varit lite svårare. Den totala driftskostnaden i snitt för var en av de här punkterna är 811 kronor. Och det minskar för vi hittar billigare mjukvaror och billigare licenskostnader. Den totala driftskostnaden för hela nätet är 1,34 miljoner kronor. Det är vad det kostar att driva 200 accesspunkter i Helsingborg, inklusive allt. När det gäller hur vi ser på det här nätet så betraktar vi det som ett basnät. Du ska kunna använda det för de mest grundläggande tjänsterna. Du ska inte kunna sätta upp en sån här HD-streaming som vi har här. Men du ska kunna sända med din mobiltelefon med hyfsad kvalitet ändå. Och framförallt ska du kunna komma åt alla våra e-tjänster och delta i det traditionella internetarbetet. Så vi har satt en gräns på 5 megabit per sekund åt båda hållen. Vi har också sagt att det är väldigt, väldigt viktigt att det inte finns några trösklar. Vi kastar inte in någon friktion i det här. Du behöver inte logga in, du behöver inte registrera dig, du behöver inte göra någonting. Utan precis som med Öresund här så bara ansluter du till nätet. Och sen så fort du befinner dig någon annanstans inom vårt fria wifi-område så blir du uppkopplad. Inget sånt här att du tvingas landa på en sida där du ska godkänna några villkor som ingen läser och sådär, utan helt fritt blås. Så det är ett basnät. Men poängen med att det är ett basnät, det betyder också att vi försöker hålla oss ifrån det området där vi kan konkurrera med marknaden. För vi vill ju att Telia och Telenor och Tre och gänget ska fortsätta bygga ut mobilnätet i Helsingborg. Vi vill att Kom Hem och Bredbandsbolaget och alla de som bygger nät till oss hemma ska fortsätta och frodas och lyckas. Så även av den anledningen så är 5 megabit precis lagom. För då är vi avsevärt långsammare än 4G-nätet. Så vi inkräktar inte på dem som vill att det ska gå snabbare. Vi är väldigt noga med att inte bygga heltäckande över hela Helsingborg. Utan när du rör dig mellan våra surfzoner så behöver du fortfarande ha tillgång till mobildata. Vi ser till att det inte läcker utifrån och in i byggnader så du kan inte använda det hemma. Och du kan inte använda det som heter peer-to-peer-trafik. Så du kan alltså inte sitta och fildela till exempel i det här nätet. Och det är kompromisser som vi har valt att göra för att se till att marknaden fortsätter vara nöjd och glad med oss. Jag ska bara väldigt kort så här vad man tycker om det här. Som kommunal verksamhet, jag har ju bara jobbat i staden i 18 månader och jag har 6 månader kvar på mitt uppdrag som internetchef. Men jag har redan hunnit lära mig att det är väldigt svårt att bli älskad av helsingborgarna. Det är jättesvårt som kommunanställd att göra saker där folk står upp och kör vågen så här i lokalpressen. Men faktum är att just det här initiativet med free wifi på gator och torg, det har blivit en liten kärleksfest. Vi har förstått varje gång HD-lokaltidningen skriver om det här så får vi faktiskt positiva kommentarer, vilket är nästan en chock för oss. Alla är inte lika positiva dock, eller vi tror inte att alla är lika positiva, vi vet inte.
Konkurrensverket har valt att titta på oss. De har valt ut oss som enda kommun av 290 för att se om det här är någonting som kommunen ska ägna sig åt. Är det lagligt eller konkurrerar vi ut andra marknadsaktörer? Just nu så är vi i det läget att vi inte vet någonting. Man har grävt i det här i drygt ett år nu och vi hoppas väl få ett utslag så småningom. Ni kommer få en adress på slutet där ni kan gå in och följa den här processen med alla frågor och svar från Konkurrensverket och vad vi svarar dem och sådär. Men det som är intressant när det gäller det här med lagligheten och så, det är att precis före valet så gick vår innovations- och näringsminister ut och sa att han tyckte att alla kommuner skulle skaffa det här. Och han är i Almedalen, men han vill inte komma hit och diskutera just den här frågan med oss, eller han kunde kanske inte. Men han var ju i en liten debatt med Niklas, eller i en intervju med Niklas Svensson igår, och då passade vår kommunikationsdirektör på att skjuta in en fråga via Twitter. Så lyssna på detta. Du, jag fick en fråga på Twitter för bara några minuter sedan ifrån Mikko Grönholm. Han ville att jag skulle fråga dig om du fortfarande anser att fri wifi i kommunerna är en slags digital allemansrätt. Ja, jag tycker att det vore spännande om fler kommuner jobbade med fri wifi som ett koncept. Vi vet ju att flera kommuner gör det. Inte bara i Sverige utan runt om i Europa finns det ju kommuner som i vissa delar, i centrala delar eller parker, visar att här kan man ha fri wifi som en del av liksom en allemansrätt koncept som innebär ungefär som ett bibliotek fast i digital form, att man faktiskt kan koppla upp sig. Jag tror att det där kommer att komma allt mer. Vi ser att stora städer runt om i världen gör det. Rättsläget i Sverige har varit lite oklart och därför har en del kommuner inte vågat göra de här investeringarna. Men din uppmaning till kommunerna är släpp näten fria, eller? Nej, nej, jag säger att jag tycker det är smart om kommuner jobbar med en strategi för digitalisering. En del av en sån strategi handlar nog också om att vissa delar av stan kan ha free wifi så att medborgarna kan koppla upp sig och göra sina ärenden. Man måste älska Niklas hur han driver det där ett varv till. Liksom så. Men du menar att det här är väl så nära ett svar vi kan komma ifrån en politiker i alla fall. Det här är vad vi har gjort hittills i Helsingborg. Jag ska så småningom berätta lite grann hur vi ser på framtiden. Men det finns också en större bild av det här. Och Soledad, jag överlämnar till dig ett ögonblick här nu. Tack. Jag passar på att ställa lite frågor till dig. Ja, men gör sig. Innan jag presenterar nästa talare. Det var mycket kärlek. Mm. Men du nämnde också just vikten av att göra misstag. Mm. Och det låter som att du har gjort många misstag. Och du gillar, som alla oss andra, gillar inte att upprepa misstag. Och det kan vara ju bra att ibland då dela, så att andra inte behöver göra samma misstag. Har du några så här stora misstag du har gjort som du gärna delar med dig av, som andra kan slippa att göra? Ja, alltså mitt stora kontinuerliga misstag som jag hela tiden gör i lite nya varianter, det är att jag kanske springer lite för fort på vissa områden. Alltså kommunikation, jag jobbar ju mycket med kommunikation, men samtidigt är ju kommunikation fruktansvärt svårt. Och det här med att få med mig folk på det här springandet, ibland springer jag ifrån dem. Och där, det är bara att försöka säga att när man jobbar på ett område där saker och ting utvecklas snabbt, att man faktiskt tar sig den här tiden att sätta sig ner och prata med dem som är viktiga för att det här ska bli en framgång. För det tänkte jag också, det verkar som att ni kör väldigt mycket typ in real life istället för strategi, att ni bara gör. Yes. Och det har ju som du säger sina möjligheter och utmaningar. Men samtidigt verkar som att ni har inte kommit lika långt om ni inte bara gjorde väldigt mycket. Det hade vi inte, och i Helsingborg har vi den här förmånen att vi har en vision som heter Helsingborg 2035 som sträcker sig väldigt långt fram i tiden och definierar egentligen att Helsingborg ska vara den globala, skapande, gemensamma, pulserande och balanserade staden. Och jag känner ju att jag får kraft i den visionen och att mycket av det som vi väljer att göra här, det är redan definierat i visionen. Och då behövs det inte så mycket strategi emellan, utan du kan göra ett kliv egentligen från att göra saker här och nu, what's the next thing I can do, så här, mot visionens riktning. Och då blir det ganska enkelt. Så en bra vision är bra att ha. En bra vision är bra att ha. Vet du vad Wikipedia har för vision? Nej, berätta. Imagine a world in which every single human being can freely share in the sum of all knowledge. Gud vad fint. Visst är den fin? Den är jättefin. Och enkel. Jag måste säga, jag blev så rörd för att jag har haft en dröm innan jag startade det sociala företaget jag hade. Då fick jag för mig att jag skulle jobba för just fri internet i världen. Just för att jag tänkte att, och försökte, jag är en vän med
Martin Lorentzon som har grundat Spotify och försökte få med mig honom i det. För det och framförallt att se till att få fri internet i Afrika och i andra länder. Och han kunde ju se, men han såg ju affärer i det såklart, att det är bra för Spotify om det finns fri internet. Men sen så lämnar, men framförallt just för att det är en sån otrolig, som är rubriken också det här, för just demokrati och jämlikhet. Och det är min sista fråga när vi går vidare till nästa. Och du tog några exempel, men just när du säger också att du får kärlek tillbaka, på vilket sätt känner du att fri internet just gör? Vad tycker helsingborgarna själva och på vilket sätt möjliggör om du ska sammanfatta mer demokrati och jämlikhet i staden? Jag skulle säga att det handlar egentligen om lite grann som luft. Alltså internet bör vara som luft för att det är då du hittar kraften i det. Och när de tekniska begränsningarna, trösklarna och trögheterna kommer ur vägen, då kan du se människor blomma upp. Och har du en idé om att människan i grunden är god och vill göra bra saker och göra det tillsammans, då blir det väldigt självklart att internet ska finnas där som ett fundament. Och jag tycker att vi börjar se att folk reagerar på det. Är du med? Jag tycker vi börjar se att det där faktiskt liksom, det trillar på plats. Man börjar använda vårt möjliggörande för att göra fantastiskt spännande saker möjliga. Ja, bra. Vi kommer tillbaka till det. Ett stort tack. Du nämnde vikten av visioner, men just att börja göra det. Och Öresundsregionen har ju visionen om att hela regionen ska ha fri wifi. Och där vill jag lämna över och göra varmt välkommen på scen Finn Lauritsen, som är direktör eller vd för Öresundskommittén. För att du ska dela med dig av hur ni jobbar idag och vad är möjligheterna och utmaningarna. En applåd till Finn. Tack så mycket, Solidat. Och god morgon till er allesammen. Jag prövar att prata långsamt så ni förstår mitt danske. Vi i Öresundskommittén som jobbar för att binda Danmark och Sverige ihop, vi har gjort spörsmålet om digital infrastruktur till en del av vores agenda. Och det är fördi att vi har insett att digital infrastruktur är lika så viktigt för samhället som traditionell infrastruktur, alltså vägar och järnväg. Det var på initiativ av Helsingborgs borgmester, alltså kommunstyrelsesordförande Peter Danielsson, att vi tog det här upp. Och det har vi så jobbat med. Ska jag se om jag kan... Ja. Så på det vi kallar vores Öresundsting sista år i november beslutade vi att prioritera spörsmålet om digital infrastruktur. Den digitala infrastruktur täcker ju många ting. Vi har talat internet hela morgonen och vi får internet allesammen via bredband i vores hem, via wifi eller via 3G, 4G eller om någon år 5G. Så det är viktigt att ha ett helhetssyn här och säga att vi har ju olika delar av den digitala infrastruktur på fullkommen samma måde som traditionell infrastruktur ju netop är vägar och järnvägar och skibsfart och allt möjligt annat. Och de olika delarna av den digitala infrastruktur interagerar. Och det kan jag lige komma tillbaka till om lite när vi har funderat lite över de klagemål som också kommer från olika sidor. Men vi syns ju det här med wifi är måske det mest intressanta att fokusera på. Bland annat av alla de grunder vi har hört här till morgon, att det är en måde som ger alla människor rätt till att delta i samhällslivet på alla möjliga måder. Så det handlar både om ekonomi, alltså växt, tillväxt på svensk, men det handlar också om det som på ett nysvensk eller nydansk ord heter leverability, alltså att hvis vi ska vara medborgare i en stad där det är rätt att vara, så spelar wifi en väsentlig roll. Vi har så haft ett utbud, en upphandling och valde Sweco som har lavet en analys för oss av hur används wifi egentligen i ett antal kommuner i den sydliga del av Sverige, i Sjælland som är vårt område, men också i ett antal byar i resten av världen. För det är ju inte kun oss som arbetar med det här. Det är riktigt många, både små och stora byar runt omkring i Europa och världen som arbetar med det här. Och så skulle Sweco komma med några intressanta anbefalingar till oss.
Vores analyse er, at hvis man kigger på, hvordan de forskellige byer bruger og laver wifi-systemer, så er det fantastisk forskelligt. Der findes ikke to byer, som har introduceret noget så simpelt som wifi på den samme måde. Det gælder både, når man ser på teknikken, men det gælder også, når man ser på de syfter, som de forskellige byer har haft med det. Og jeg holder helt med det, som du sagde, Solidart, i starten, at jeg tror, at vi kan sige, at Helsingborg er nok den mest fremstående stad, som jeg kender til, i den måde, I har arbejdet med internet på. Det synes jeg er rigtig, rigtig flot. Der er også mange forskellige forretningsmodeller. Herunder det, som vi kan vende tilbage til. Koster det medborgerne noget, eller er det frit? Den her graf, den er nok for detaljeret, til I kan se noget. Men her kan man se en masse tekniske specifikationer for, hvordan udvalgte byer har gjort det her. Og de er altså meget forskellige, også når man går ned i detaljen. Den vil jeg ikke trætte jer mere med. Jeg vil bruge lidt tid på at diskutere lidt dem, som er skeptiske her. Hvad er det egentlig, de ser som problem? For det er jo helt rigtigt, at nu har Joachim fremstillet, hvor fantastisk bra det her det er, og det er jo enig i, men der findes faktisk en del mennesker, som er lidt skeptiske. Og det er tilfældet både i Sverige og i Danmark. I Sverige så kører, som Joachim siger, konkurrenceværket jo en sag mod Helsingborg stad. Jeg kender faktisk en del til det her, for i mit tidligere job har jeg jobbet som værkschef for det danske konkurrenceværket. Så jeg kender meget til konkurrenceret, og jeg har faktisk selv talt med dem, som er handlæggere på konkurrenceværket. Og det, som er interessant, er jo, at det er ikke europæisk gemensam konkurrenceret, som de baserer sig på i sagen mod Helsingborg, men på national lagstiftning. Det er jo interessant af mange grunde, men det betyder også, at det er politisk muligt, hvis der er tvivl, at gøre lovgivningen klarere. Man behøver ikke at spørge i EU eller noget. I Danmark har vi desværre en mere restriktiv lovgivning end i Sverige, da netop i Danmark vedtaget en lov, som siger, at hvis en kommune vil tilbyde gratis wifi til borgerne, så må den enkelte borger kun være logget på en time i døgnet. Det er altså ikke det, som vi alle sammen for nogle år siden lærte at kende som 24/7. Det er altså 1/7, kan man sige. Og det synes jeg selv er meget stærkt hensigtsmæssigt, og det er et udtryk for den meget stærke lobbykraft, som de store teleoperatører, som Joachim nævnte, har haft i Danmark. Jeg synes selvfølgelig, det er relevant at tage på alvor, hvad det er for en frygt, som teleoperatørerne har. Netop fordi, at Helsingborgs net jo er udendørs og ikke fungerer indendørs, og heller ikke fungerer i hele staden, men kun på udvalgte spots, så er det jo klart, at man kan ikke som menneske klare sig uden sit mobil abonnement. Så det er ikke fordi, tror jeg, at mobiloperatørerne mister kunder. Men det er klart, at i et eller andet omfang mister mobiloperatørerne selvfølgelig omsætning, når man kan gå på wifi i stedet for at bruge sit 3G eller 4 abonnement. Man må dog sige, at der er ikke noget, der tyder på, når man ser et samlet billede, som jeg vurderer det, at teleoperatørerne egentlig har mistet business eller forretning. Sagen er jo, at det, man har gjort i Helsingborg, i den grad øger interessen og omsætningen og efterspørgslen efter internet. Og folk skal jo stadigvæk have deres opkobling, også når man ikke er i en wifi-zonen. Så i virkeligheden tænker jeg, at det her det er ikke anderledes, end at det gør det jo lidt sværere at være jernbaneoperatør, når man kan køre gratis på vejene. Og derfor er det jo ikke mærkeligt eller ulovligt eller socialistisk tænkning, at man kan køre gratis på veje. Det er bare en del af den fælles infrastruktur. Så jeg tror, at det forhold, at man har på udvalgte områder gratis wifi, sagtens kan gå hånd i hånd med, at den øvrige del af den digitale infrastruktur er privat finansieret og skal privat forrentes. De ting kan sagtens hænge sammen. Og jeg håber, at den undersøgelse, Konkurrenceværket er i gang med, at man der kigger så at sige, på en eller anden samlet billede af økonomien, i stedet for bare at gå ned i de tekniske detaljer. Så jeg venter med stor spænding den undersøgelse, som,
som Konkurrensverket har, och som jag i övrigt har intryck av, så den blir större och större och större. Så det blir mycket intressant, och den kan ju ta en del tid. Jag hoppas också att det kommer en avklaring på ett annat tidspunkt av det här. Det är bara för att säga, vi tar sådan sett på allvar den här diskussion med att vi säger inte att allting ska vara offentligt här. Det ska vara en god balans mellan den offentliga och den privata del av infrastrukturen. Det är vi uppmärksamma på. Nu till den anbefaling som Sweco har kommit med och som vi har gjort till vores. Och det är att se om vi kan bruka det här som ett starkt signal och symbol för att vi kan binda Öresundsregionen samman till ett sammanhängande wifi-område. Ikke i den förstand att vi ska ha en fysisk sammankoppling för varje by ska ha sitt eget. Men vores idé eller vision är att lave ett gränsöverskridande virtuellt wifi-nät. Dækkende alla de byer, kommuner som vi har i hela Öresundsområdet med ett fælles namn, med ett fælles lockningssystem, helt svarende till Helsingborgs, sådan att hvis man en gång är logget in ett sted i Öresundsområdet, så är man automatiskt också logget in när man beveger sig vidare i Öresundsområdet, det vill säga att man logget in i Helsingborg och tar båten, vi har ju inte en tunnel ännu, till Helsingör, så är man automatiskt logget på där också. Hvis det är tillfället vid det ju är borgare, medborgare, men också turister och brukare utifrån upplevs som ett fælles net. Ett sådant system vill vara det första gränsöverskridande wifi-net i världen. Det finns inte andra steder man har det här. Vår vision är också att när vi har fått alla kommunerna med, så ska vi i nästa fas ha alla de privata operatörer som har lust med. I dag är det ju sådan att nästan alla hoteller och restauranger har wifi-systemer. De kan ju så, hvis de vill, ha det fælles Øresundsnavn, samtidigt med att man också har hotellets navn, för man kan sagtens ha dubbelt naming, alltså två navne. Och endelig planlägger vi att samarbeta med universiteterna som har ett liknande system som heter EduRoam, så vi också kan få en samkoppling med dem. Det är vår vision. Vi har haft den första drøftelse av det här i Øresundskommitterens styrelse här för en månad sedan, och de bad oss arbeta vidare med att vurdera vilka barriärer som finns, och så ska Øresundskommitterens styrelse drøfte det här igen och förhoppningsvis vidta det här i löpet av hösten. Tack. Tack så mycket. Tack Finn. Och jag hoppas folk förstod mitt ja, danska. Alltså, jag förstod jättebra i alla fall. Jag tycker han är föredömligt så här långsamt och ja, jag förstår. Är det någon som har några frågor? Nej, inte här. Joakim, kom med upp. Jag tänker, vi har ju det här. Jag nämnde där i början, det lät så här, mitt modem gick sönder. Det var ju bredbandet hemma som inte funkade. Mm. Och den här sändaren, jag är inte så teknisk som du. Den gick sönder och då skulle jag beställa en ny. Och då kunde jag koppla upp mig från mobilen. Men det var ju ganska segt. Och speciellt när man ska ha tunga filer. Och det är begränsat. En lille mobil bara hade så, eller hur? Nej, alltså jag kopplar datorn via mobilen. Okay, jag behöver ju jobba. Ja. Men det tar ju, även om jag betalar ganska mycket så tar det ju slut. Ja. Och vi är ju inne i det här med konkurrens. Och det finns ju leverantörer som är lite skeptiska. Såklart, där om jag nämnde Spotify igen. Han sitter i styrelsen för Telia. Och tyckte lite så här, kanske fri eller inte. Men vi har det dilemmat och vi har ju då också kring att vad staden erbjuder, vad leverantörer erbjuder och sen lagliga. Vad är lagligt möjligt och framförallt just vad säger lagen i Sverige och Danmark om man ska ha någonting som är gränsöverskridande? Vad tror ni är viktigt? Alltså Helsingborg har legat lite i framkant. Vad har ni här för strategi för att kunna förhålla er kring lag? Att gå framåt men samtidigt ha koll på konkurrenser och lagar. Som vi hörde på Danberg och som vi förstår av Konkurrensverkets granskning, så i Sverige är det oerhört oklart. Det står inte inskrivet i kommunlagen att vi ska tillhandahålla wifi. Det står å andra sidan inte inskrivet någonstans att vi inte får lov att göra det heller. Mm. Så att vad vi har valt att göra med våra statsjurister i fronten, det är att vi har gjort en tolkning av hur vi betraktar det kommunala uppdraget och vårt ansvar. Mm. Och menar att det här är okej för oss att göra. Mm. Kommer Öresundsregionen göra likadant? Att just göra en tolkning och testa sig fram.
Ja, det tror jag egentligen. Jag syns den svenska sag är intressant. Spörsmålet är det ju lovligt, hvis det ikke er ulovligt, eller det er tværtom. Mm. Så det synes jeg er ret interessant. Og måske kan det i virkeligheden forsimples, hvis man lovgiver om sagen, så er det klarere. I Danmark har man lovgivet, det er en lidt mærkelig lovgivning, som jeg sagde. Den er ikke lidt mærkelig. Den er meget mærkelig. Men der er alle mulige kunstigheder i den danske lovgivning, som ikke, tror jeg, er særlig gennemtænkt. For eksempel er det fuldt lovligt for kommuner at lave gratis wifi, når det er indomhus. Mm. Men utomhus er det, det er intet, og det er jo lidt bizart. Hvis man har et vindue, så kan signalet jo gå ud igennem vinduet, så det kan man jo ikke regulere 100%. Det er heller ikke reguleret, hvor meget det så skal koste efter en time. I princippet kan en kommune tage en øre, og så er det lovligt. Så det er ikke et særligt gennemtænkt system, så jag hoppas vi kan få ändra den danska lagstiftningen på ett eller annat tidspunkt. Mm. Det finns, jag tänker avslutande fråga just kring de här möjligheterna och hinner framöver. Ni verkar Helsingborgs stad, i den här rapporten som jag har läst, så verkar ni lite, jag blev förvånad att det stod att ni är skeptiska till att ha ett gemensamt nät i hela regionen. Förklara. Nej, men det är egentligen bara en fråga om två saker, det är tekniken och juridiken. Och vad vi menar där är att om vi ska göra det här, vilket vi verkligen vill att vi ska göra, så måste vi hitta en minsta gemensam nämnare så att vi inte behöver bli långsammare eller att vi inte behöver bli mer restriktiva. Så som i den intervjun vi hade där inledningsvis så pratades det om att man verkligen skulle bygga en stor struktur för det här, och vi vill snarare se någonting som är lättare och mer agilt och som bygger på ett gemensamt SSID och en ganska mjuk överenskommelse om hur man gör det här. Mm. Så vi bygger ihop det på ett mjukt plan snarare än att vi bygger ihop det med liksom hård teknik i bottenplanet. Mm. Då är vi inte det minsta skeptiska. Nej, bra. Håller med. Men så lär man säga, min idé är faktiskt detsamma som du säger, att vi ska göra det the Helsingborg way. Det vill säga vi ska starta med det som finns. Vi ska inte uppbygga nya tekniska system. I princip ska vi bara ha samma namn på det nätverk som finns. Jag syns också bäst om Helsingborgs system, där det inte är en komplicerad registrering eller inloggningsprocess. Vi känner alla de där systemen där man ska genom 2, 3 eller 4 sidor. Og man skal skrive under på alt muligt, som man ikke læser, som du korrekt siger. Mm. Man skal angive... Jeg har været ude for at koble sig på nettet, så skulle jeg angive mit alder, køn, vægt, har jeg endda prøvet en gang. Altså alt muligt ting, som er fuldkommen irrelevant for, om jeg kan være internetbruger. Okay. Så jeg kan, evidence, virker det som. Så jeg kan lide Helsingborgs simple system, så jeg holder egentlig med det, du siger. Vi skal have et simpelt system, og det primære er det fælles navn, som giver en fælles branding. Mm. Fint. Då Finn sa att att Öresundsregionen tänker göra det Helsingborg way, om man tar det på engelska. Och därför tänker jag att du ska få avrunda. Vi började, och det verkar som att Finn också håller med att ni är ledande i regionen. Mm. Jag tänker att du ska få avrunda och inspirera med hur ni kommer se till att fortsätta vara ledande i regionen sen också när hela regionen för fri wifi. Mm. Så tacka Finn, och så lämnar vi ordet till dig, Joakim. Tack. Och det här ska jag fatta jättekort. Jag måste bara börja med en bild som dök upp i mitt Twitterflöde nu. Det här är en av mina stackars kollegor som sitter och åker på Skånetrafiken och drabbas av en av de här tråkiga sakerna som händer när vi stoppar in begränsningar och friktion i systemet. Han satt och följde vår livesändning härifrån, och så pang boom, så slutade det fungera för att han hade nått sin surfpottgräns på tåget. Så tycker inte vi att det ska fungera. Men vad tycker vi då ska hända framåt? Vi är ju inte på något vis färdiga. Naturligtvis så kommer vi att fortsätta att peta i och bygga ut nya surfplatser och nya surfzoner där vi ser att det finns behov, men fortfarande väldigt försiktigt och med största respekt för de existerande aktörerna. Men det finns ju andra saker vi kan göra. Här är några av de sakerna vi tittar på. Har ni tomtat runt i Almedalen så har ni säkert hört uttrycket Smart City, om ni inte har hört det tidigare. Och det är ju det här med att vi vill bygga intelligenta städer. Det vi har kunnat konstatera nu, det är att vi på
1700 platser totalt sett ju har internet och ström. Och då är det ju världens enklaste sak att kroka på billiga sensorer där. Så att istället för att mäta luftkvaliteten på 3 platser i Helsingborg med oerhört dyr utrustning, så kan vi mäta luftkvaliteten på 1700 platser med en liten Ardini-utrustning som kostar $5. Det här håller vi på att utforska och titta på nu. Hur ska vi kunna göra det här smart? Det finns så mycket vi kan göra när vi får ut sensorer i den bredden. Vi samarbetar med forskningen nu. Vi har börjat titta tillsammans med Lunds universitet på hur vi kan plocka in det här i stadsutvecklingen. Inte på det här viset som man har gjort i Västerås, där man försöker tracka folk och se exakt hur de rör sig. För vi är oerhört noggranna med integriteten. Är ni från Västerås eller? Okej, sorry. Nej, men ni känner igen debatten. Eftersom det här ju någonstans ligger nära staten, ligger nära Storebror, så måste vi vara extremt försiktiga med integriteten. Så vi loggar ingenting som inte lagen om elektronisk kommunikation tvingar oss att logga, och vi kastar bort det så fort vi kan. Däremot kan vi se volymer. I det stora perspektivet kan vi se volymer. Och när vi låter stadsutvecklarna ta det datat och lägga det över sina modeller, så ser vi magi uppträda. Vi kommer att bli fantastiskt duktiga på att utveckla Helsingborg. Vi tittar också på ny teknik. Än så länge är det byggt med ganska traditionell wifi-teknik. Men vi tittar ju på vad vi ska göra på Sofiero till exempel. Sveriges vackraste park. Vi har inte möjlighet att dra kabel och el och förstöra den parken med stora stolpar som vi kunde göra lite diskret nere på gröningen. Här tittar vi istället på mesh-nätverk med helt autonoma basstationer som du hänger upp i ett träd en gång. Solcellsdrivna, sköter sig själv, automatisk konfigurering, och helt plötsligt har vi kunnat koppla upp skogen också. Och sen tittar vi naturligtvis, ja, vi tittar på många saker, men en kul grej så här, det är den fysiska återkopplingen. Tänk om det hade varit så att du i stadsrummet kunde se aktiviteten på de här surfpunkterna, så att här glöder det av aktivitet, här är folk superaktiva för den här basstationen, den blinkar i ilsket rött, eller någonting annat, att på något vis knyta ihop den fysiska och den digitala världen. Men det första vi kommer att göra, det som vi är mest aktiva med, det var därför jag var så glad när jag såg Kalles bild, det är att vi på allvar nu försöker trycka på att andra aktörer ska försöka ansluta sig till det här också. Vi har ett krögarnätverk i Helsingborg med nästan 200 krögare som har sagt att vi ska på allvar titta på det här, att vårt gästnät är öppet och fritt och också heter Helsingborg. Det betyder att när helsingborgaren kommer in på krogen så bara fortsätter internet att fungera där. Svenska kyrkan har sagt att man runt sina anläggningar ska öppna upp det här. Väla köpcenter har sagt att man ska öppna upp och döpa nätet till Helsingborg. Så vi knuffar andra aktörer tillsammans med oss för att skapa på riktigt då världens största fria wifi. Så, tack Solidad. Stort tack till dig. Tack. Tack och snack står det där. Så vi har några minuter kvar till frågor. Eller fråga med frågetecken i slutet. Eller korta kommentarer. Kanske Västerås vill förklara eller säga någonting. Mm. Mm. Ja, här har vi. Jag tycker det är ett alldeles lysande exempel. Bland de bästa exempel jag har sett. Det måste du ha en mic och säga. Bra. Tack. Absolut. Mitt namn är Mats Övergård. Jag jobbar på ett företag som heter Revicom som håller på med trådlös kommunikation. Framförallt inomhus men även utomhus. Men i alla fall det här lärexemplet tycker jag var ett av de bästa exemplaren som jag har sett här och på många år. Det som jag funderar på är vad de mobiloperatörerna säger. Om de säger något till er. Mm. Och den andra frågan som jag tänkte kan jag flika in också, just säkerhetsaspekten. Jag har berört det lite grann. Hur löser ni det? Eftersom även de som kan man kriminella element kan nyttja ett sånt här nät. Mm. Tack. Jag samlar en fråga till och så får du... Kan någon ta micken? Om ni hjälps åt här med mikrofonen. Det är det när man kör saker live, så är det inte lika smidigt. Man får hjälp av allt det här. Bildar vi ett nät här? Mm. Per Karlsson, Konkurrensverket. Ja, vad roligt. Välkommen. Vi kommer att prata om det här lite kort i ett seminarium i eftermiddag som vi håller längre upp här vid Bioborgen. Om schyssta affärer och riktiga upphandlingar. Och jag kan väl bara säga så mycket att det finns en fråga i det här som har med kommunallagen och om det finns uttryckligt lagstöd för att göra på det här sättet. Det är stora delegationer från de fyra stora teleoperatörerna som har uppvaktat oss.
och förklara hur det här påverkar dem på ett väldigt starkt sätt liksom i att på något sätt påverka investeringsviljan då, så här, i sina fyra regionät och deras affärsmodeller så här, med de här surfpotterna och så vidare då. Och de har ju sänkt priserna genom att de har dubbla potter och så vidare som har hänt så att säga, sedan det här initiativet tog. Så det finns frågor i det här och väldigt intressant att höra hur det fungerar i Danmark. Då. Vi var nere och träffade Helsingborgs stad och juristerna där och IT-chefen i förra veckan och i torsdag. Så att säga. Och vi hoppas kunna landa i någon form av slutsats. Ja. Positiv slutsats. Någon slutsats i alla fall under hösten skulle jag tro. Mm. Bra. Ungefär så vi ligger. Tack. Då fick vi en kommentar här från in real life från Konkurrensverket. Joakim, du får avrunda med att också svara på frågorna och kommentera. Ja, då ska vi se om jag kommer här. Men jag skulle först vilja börja med att tacka Konkurrensverket både för att ni håller seminarier på, som tangerar ämnet och för att du är här idag. Och faktiskt också för att ni granskar oss. Jag hoppas ju att det är lite grann så här eftersom Damberg är minister att han kommer att trycka er i rätt riktning och att er granskning kommer att leda till att vi får carte blanche att göra det här. Jag är själv marknadsliberal kan man väl säga. Jag älskar den fria marknaden och gör verkligen allt jag kan för att stötta den också. Så att för mig är det viktigt så här lite känslomässigt att det blir tydligt att det här är inte ett försök att trycka till operatörerna eller några av de existerande aktörerna. Utan vi vill bygga tillsammans med dem istället. Och ingen är gladare än jag när man nu tar steg för att faktiskt göra datatrafiken billigare. Jag har inget problem att backa tillbaka på mina teser runt varför vi behöver göra detta. Om det är så att vi inte behöver göra det längre. I would be happy. Och där hade vi kanske svaret också på vad operatörerna säger och tycker om det här. Vad jag tycker är lite synd när det gäller operatörerna, det är ju att ingen av dem kommer till oss. Vi kör ju det här som en helt transparent process. Allting som har med vårt öppna wifi att göra ligger på den här sidan på Öppna Helsingborg. Där vi berättar om precis vilka frågor vi har fått från er och vilka svar vi har levererat och hur vi har resonerat och tänkt. Och man kan se teckningskartor och allting. Så att jag hade uppskattat om vi hade kunnat ha en dialog direkt med operatörerna också så att vi kunde faktiskt hjälpa oss att göra internet bra för folk. Mm. Och sen hade du en fråga till förutom operatörerna. Säkerheten. Just det. Kort. Just det, jättekort. Stor fråga, men ja. Väldigt... Nej, men den är inte så stor i det här perspektivet. Det som händer på internet är osäkert om inte du har koll på endpunkten. Och då spelar det ingen roll om det är ett nät som du loggar in på eller ett nät som är krypterat. För om du ändå inte har koll på det som händer på andra sidan, den punkten du loggar in i, så måste du betrakta nätet som osäkert. Och vad vi försöker göra det är folkbilda och förklara för helsingborgarna att du har ansvar för din egen säkerhet. Så se till att du kör krypterat mellan dig och banken eller mellan dig och det du vill göra. För att vi kan inte ta något ansvar för det. Och det kan faktiskt inte de operatörer som säger att de gör det heller göra. Tack. Tack Finn Laurisen från Öresundskommittén och tack Joakim från Helsingborgs stad som tror jag har inspirerat många och visat framförallt att det finns mer möjligheter för demokrati och jämlikhet än hinder och framförallt att det viktiga är att bara göra. Mm. Sluta giddra, börja trolla brukar jag säga. Och det känns som att ni skapar magi i Helsingborg och snart i hela regionen. Så varm applåd till er. Tack. Tack.